Det är två fundamentala drivkrafter som styr börsen. Den ena kan vi kalla för girighet och den andra kallar för rädsla. Det är greed and fear. De senaste 4-5 åren så har girigheten varit oerhört mycket starkare och rädslan har nästan inte funnits. Men det som kommer ske nu det är att med inflation och sannolikt också lite stigande räntor så kommer rädslan komma. Rädslan att förlora pengar. Girighet är ju viljan att tjäna pengar. Men rädslan att förlora pengar kommer stiga upp, vilket gör att börsklimatet kommer bli mindre förutsägbart och säkert också lite hoppigare och lite svårare. Så man ska nog vara lite mer försiktig när man investerar på börsen framöver här nu, tror jag. Hej på er och välkomna till Railers Play. Klimattoppmötet i Glasgow har ju precis avslutats med löften och mål som förhoppningsvis ska kunna rädda planeten för kommande generationer. Hur ser Sveriges mest kända riskkapitalist och investerare på företagens ansvar och potentialen i bolagen som sysslar med energiomställning och hållbarhet och samhällsförändring? Och hur ska man tänka som småsparare? Finns det pengar att tjäna i den gröna sektorn? Välkommen till Railers Play, Christer Gardell som snart sedan 20 år tillbaka tror jag driver Sevian Capital då, som förfogar över åtskilliga miljarder på börsen. Kul att ha dig här, Christer. Tackar, kul att vara här. Ja, hur står det till annars? Det är bra tycker jag. Vi går in i en spännande marknad, spännande värld just nu, så att det är nästan spännande varje dag. Som jag sa inledningsvis, du har ju sysslat med i den här branschen i många år, men Sevian har hållit på i snart 20 år tror jag. Hur tycker du nu med den samhällsförvandlingen och så vi ser? Alltså blir jobbet roligare och roligare eller liksom har varje tid haft sin period på något sätt liksom, eller? Ja, omvärlden förändras ju successivt, men jobbet som vi gör det är att det förändras inte speciellt mycket, utan det är att försöka hitta i grund och botten bra bolag som har varit misskötta eller de har inte varit skötta tillräckligt bra och därmed skapat en möjlighet för att en så kallad värdepotential. Så vi letar hela tiden efter bolag som marknaden inte riktigt ser, men som vi ser en potential att under en 3-5 årsperiod förbättra bolaget ordentligt. Det är de vi försöker gå in i. Vad är roligast? Alltså du har ju aktieinnehav, stora innehav både i ABB och Ericsson och Nordea, bara för att nämna några. Men sen finns det ju mindre och betydligt mer okända bolag också. Vad lockar mest skulle du säga? Är det att gå in i en stor koloss och försöka röra om där? Eller är det att hitta de där guldkornen som kanske många har missat? Ja, vi går in i med att fonden är så pass stor. Den är nästan 150 miljarder och vi vill ha det så koncentrerad portfölj, kanske 10-12 innehav. Och det gör att vi kan inte gå in i för små bolag. Och min erfarenhet är kanske att förbättringspotentialen är oftast bättre i de större bolagen. För där är det lättare att krångla till allting och därmed inte sköta bolaget tillräckligt bra. Så att vi jobbar i stora segmentet och har inte haft anledning att gå därifrån. Och det finns inget som tyder på att det blir något annorlunda heller, eller? Nej, jag tycker inte det. Det är storlek medför ofta komplexitet och komplexitet kan ofta medföra att det inte blir så bra som det borde bli. Christer, när jag mina år som journalist har ditt namn, har jag stött på dig och ditt namn många gånger såklart och läst om det och så vidare, och även inför den här intervjun när jag läser om det så beskrivs du ibland som ganska hårdför i den här processen. Vad tycker du om det, att du gör det? Ja, hårdför vet jag inte om det är rätt ord, men vi går in i en fas... att du beskrivs som det, menar du? Jo, men anledningen kan ju vara så att vi går in i bolag som ska förändras och förbättras. Och om ett bolag är inte tillräckligt bra skött så beror det ofta på att ledning och styrelse inte har gjort ett tillräckligt bra jobb. Och förändringsarbetet börjar alltid högst upp ett bolag. Då måste genomdriva förändringar i styrelse och ledning. Och det kan uppfattas kanske hårdfört ibland. Och vårt arbete är ju då att se till att vi har en så bra ledning, så bra styrelse på plats som möjligt. Och att förändringsarbetet går så fort som möjligt. För tid är pengar. En investering där det här förändringsarbetet är framgångsrikt efter 3 år
är betydligt bättre än en investering där det här arbetet tar 7 år. Så att tid är pengar och vi står för förändring och vi står för tempo i en förändringsprocess i bolaget. Och det kanske ibland uppfattas som hårdfört. Men jag skulle säga att det är nödvändigt. Men du säger då 3-5 år är planen ungefär. Det är ungefär så lång tid det tar att förändra ett bolag. Ja, och kommer du längre än så. Helst ska man kunna definiera allting inom en 3-årsperiod. För släpper man in för mycket tid så blir det för lite tempo i processen och det riskerar också att bli lite för flummigt. Christer, vi ska prata lite grann om den förändringsprocess som Sverige och världen såklart befinner sig i då. Jag tänkte vi skulle prata om företag som sysslar med hållbarhet, energiomställning och samhällsförändring då. Alltså nyligen så avslutades klimattoppmötet i Glasgow. Och det är ju inte bara politikerna som har ett jätteansvar, vilket de naturligtvis har. Det har ju även företagen då. Hur ser du på företagens ansvar i den här jätteomvandlingen? Men företagen både har och tar ett väldigt stort ansvar i den här förändringen. Och det är inget val, utan företagen måste gå in med full kraft i den här förändringsprocessen. De företag som inte gör det, de kommer på ett brutalt sätt slås ut. Deras produkter blir inte köpta av kunderna och investerarna vill inte investera i bolag som är dåliga på ESG. Så att det här är en överlevnadsprocess för företagen att bli framgångsrika i ESG-arbetet. Så företagen både tvingas och tar ett väldigt stort ansvar i den här förändringsprocessen. Du nämner nu ESG då, det är ju alltså ett begrepp kan vi väl säga då som går ut på att man analyserar och värderar bolaget ur ett hållbarhetsperspektiv kan man väl säga. Berätta lite grann hur det funkar. Nej, men det är ju så att företagen måste då se till att göra till sina produkter till exempel betydligt klimatsmartare. Och det när vi tittar på som investerare går vi in och tittar på ESG som en del i analysen av ett företag. Det är på företagsledning, vi tittar på verksamheten, på produktion och så vidare. Men vi måste också göra en bedömning av hur bra är det här företaget inom ESG-området. Och vilka förutsättningar finns det till exempel att skapa en förbättring inom ESG, göra produkterna mer klimatsmarta, hur bra är konkurrenterna, finns det förutsättningar att vi kan skapa konkurrensfördelar inom det här området. Så att ESG är för oss då en integrerad del i vårt analysarbete. Och det finns alltid med när ni tittar på ett bolag? Alltid. Vi har experter på vårt Londonkontor, så har vi 2 stycken då som är dedikerade ESG-experter. Ja, intressant. Hur länge har det varit det? Alltså hur länge har ESG varit ett viktigt instrument? Jag kan säga att ESG har funnits i bakgrunden under flera år, men jag skulle säga att det har blivit en framträdande och central del senaste 2-3 åren. Jag tänker på alltså ur ett Cevian och då Gardell-perspektiv också. Alltså, du säger då att företagen förstår nu att om inte de ställer om och blir gröna så finns det inga pengar att tjäna så att säga. Men gröna investeringar då, finns det pengar att tjäna idag som investerar idag i den här gröna sektorn? Jag säger så här, gröna sektorn är egentligen alla bolag. Alla bolag har ett klimatavtryck till exempel. Och så jag tror alla bolag kan tjäna pengar på att bli bättre. Och det är två dimensioner i den här potentialen. Den ena är att du gör dina produkter ESG-smartare än dina konkurrenter och därigenom tar marknadsandelar, vilket gör att du växer bättre och du tjänar mer pengar. Så det är den första dimensionen. Den andra dimensionen är att det finns enormt mycket så kallade ESG-pengar som investeras i bolagen. Och om du då är duktig på ESG så får du mer av de här pengarna som investerar i ditt bolag. Och det driver upp värderingen, multipeln på de här intjänade pengarna. Och så det är dels att du kan tjäna mer pengar och du kan få en högre värdering om du är duktig på detta.
Men jag tänker, alltså, som nyhetskonsument så kanske man ibland stirrar sig blind på det här sa de på det här mötet och nu ska de komma överens om att sänka de här utsläppen och så vidare. Men när man lyssnar på det så låter det nästan också som att det pågår ett ganska omfattande miljöarbete, nästan kanske i det fördolda då bland många bolag. Ja, de flesta bolagen är, och vi har ju gick ut med, jag tror för 1 år sedan ungefär, jag sa att ESG-målsättningar måste in i de långsiktiga incitamentsystemen i bolagen för att göra det mer konkret. Och vi sa också att de bolag som inte genomför det här, då kommer vi rösta emot ersättningssystemen i de här bolagen. Men det vi ser nu, det är att nästan alla bolag börjar integrera ESG-målsättningar i sina långsiktiga incitamentsystem, vilket vi tycker är jättebra. Mm. Du, vi har haft många gäster här under det här senaste året och en av dem är en annan investerare som heter Karl-Erik Lagercrantz som ligger bakom då H2 Green Steel och Polarium och Northvolt till exempel. Han sa så att han tycker också att investmentbolag, riskkapitalister måste våga satsa också på den gröna utvecklingen så att säga, eller omställningen. Att man måste våga putta in pengar i det. Nu säger du att det rör ju alla företag. Men det är det jag säger. Det är inte så att du gör specifika gröna investeringar, utan alla företag måste prioritera och investera i ESG och göra sina produkter klimatsmartare. Alltså hela stålindustrin, nu tror jag Karl-Erik var involverad i det här nya stålbolaget som ska komma ut, men vi ligger investerade i bolag som ThyssenKrupp till exempel, som är en väldigt stor, en av Europas största stålproducenter. Och det finns inget val. ThyssenKrupp måste ställa om till grön stål. Mm. Så att alla existerande stålproducenter kommer tvingas att göra klimatsmart stål. Mm. Så att det är inget, och om du inte gör det så är det inga kunder som köper dina produkter. Nej. Så att det är en ren självbevarelsedrift att se till att det här händer. Så att jag tror alla bolag är inne i den här förändringsprocessen, kan man kalla det för. Och sen att hitta vinnare och förlorare, vad man ska investera och så vidare. Det måste ändå utgå ifrån hur värderingen ser ut i förhållande till verksamheten. Mm. Och det finns stora bubbelrisker i det här. Det vill säga att för mycket pengar kommer in till vissa bolag. Och det finns sådana trendiga investeringar som man tar vätgas, laddstationer och så vidare. Där man nu kan tycka sig att värderingarna som dyker upp i den här typen av sektorer, som är väldigt rätt i tiden och kommer växa väldigt mycket, men värderingarna ser för höga ut. Mm. Och då ska man då vara lite försiktig. Så som investerare gäller det alltid sätta priset på någonting i relation till vad man tror att tillgång kommer tjäna framöver. Mm. Intressant, för några steg under dig då så finns det ju småsparare som jag själv till exempel. Hur ska vi tänka? Alltså, nu så höjde du ett varnande finger då för vissa sektorer så att säga då, men hur ska man tänka som småsparare i allt det här? Som småsparare ska man alltid, när man är på aktiemarknaden ska man vara försiktig. Mm. Och man måste, det är lätt som småsparare att dras in i de här i masshysterin, och när bolag blir väldigt populärt och priset går upp och man fortsätter köpa de här aktierna. Men jag tycker alltid nyttigt att sätta priset i relation till vad bolaget tjänar på sikt. Mm. Och om den här multipeln blir för hög, då ska man nog sälja. Mm. Du, börsen pratar vi om nu. Den svenska i alla fall står ju förvisso på plus i år då, men det känns ändå lite oroligt. Alltså, vi befinner oss i en situation med stegande elpriser, det är bränslepriserna stiger, det är komponentbrist runt om i världen. Det känns som att vi står och stampar lite efter corona. Hur ser du på situationen just nu? Situationen är spännande, men jag tror om man börjar på efterfrågesidan så nu har det igenom covid eller corona. Vi trodde vi skulle komma ur det vid halvårsskiftet ungefär, men så kom ju Delta och förlängde det här åtminstone ett halvår. Men låt oss anta att vi kommer in i post-covid nästa år. Så ser efterfrågesituationen väldigt stark ut. Konsumentens sparkvot har varit väldigt hög, så konsumenten har mycket pengar, brukar inte ha efter en kris. Företagen går väldigt bra. Bankerna är väldigt starka. Om det är på riksbankerna runt om i världen
och regeringen så öser man på med penningpolitik och finanspolitik. Så efterfrågebilden är oerhört stark. Det efterfrågas mycket, mycket mer varor. Jag tror redan nu går man över den nivå som var på 2019. Men det här borgar för en väldigt stark efterfrågesituation. 22, 23, sannolikt 24 också. Men det leder också till att det blir påfrestningar på utbudssidan. De så kallade supply chains, där vi har haft lite tröghet för att komma igång nu efter covid. Jag tror det var lite hamnproblem och svårt att få folk tillbaka till jobbet i vissa sektorer och så vidare. Men jag tror att det man har missat är väl att jag tror att det pågår ett rätt så större strukturellt skifte, vilket kan innebära då att det kommer bli mer inflation framöver. I och med att tidigare så flyttar man produktion från Västeuropa till Kina. Lite förenklat. Det vi ser nu efter pandemin och ökade geopolitiska spänningar, det är att den här flytten är nog färdig, och jag tror de flesta företag nu vill ha en mer diversifierad produktionsstruktur, vilket leder då till att man inte kan flytta produktion till Kina och därmed få deflation, utan nu har man en mer statisk situation. Man kanske till och med flyttar produktion från Kina in i västvärlden. Och det här kan leda till att man istället för deflation så kommer man få inflation. Och inflation är någonting vi inte upplevt på de senaste 15-20 åren. Nej. Och det här gör, om man tittar utifrån ett marknadsperspektiv, om man tar börsmarknaden till exempel, det är 2 fundamentala drivkrafter som styr börsen. Den ena kan vi kalla för girighet och den andra kallar för rädsla. Det är greed and fear. Och senaste 4-5 åren så har girigheten varit oerhört mycket starkare. Och rädslan har nästan inte funnits. Men det som kommer ske nu, det är att med inflation och sannolikt också lite stigande räntor, så kommer rädslan komma. Rädslan att förlora pengar. Girighet är ju viljan att tjäna pengar. Men rädslan att förlora pengar kommer stiga upp, vilket gör att börsklimatet kommer bli mindre förutsägbart och säkert också lite hoppigare och lite svårare. Så man ska vara lite mer försiktig när man investerar på börsen framöver här nu. Men alltså inflation, jag tror det är den högsta inflationsnivån i Sverige sedan 2008. Vi har ju inflation i Tyskland och i USA framförallt också med de här jättestimulanspaketen och så. Finns det någon anledning till oro för inflation? Att den ska liksom dra iväg på något sätt? Ja, man ska aldrig underskatta inflation, och den kan vara svår att tygla. Som det är nu så ser jag det som rätt sannolikt att lönerörelserna nu, att det kommer komma krav på kompensation för ökade levnadsomkostnader. Vilket kan leda till att lönekostnader kan stiga mer än förväntat. Och om du då kommer in i en situation där det ena föder det andra, så kan det nog bli svårt att trycka ner inflationen mot de här 2% som Riksbanken siktar på. Och sannolikt kommer det krävas en del räntehöjningar för att dämpa den här inflationstakten då. Men det är fortfarande lite svårt att säga exakt hur det här kommer spela ut, men jag tycker det känns lite grann som att Riksbanken runt om i världen har kanske underskattat kraften i inflationen. Ja, intressant att det blir ett orosmoln då kanske. Men om vi då tittar mer specifikt på Sveriges förutsättningar då. Du har ju stort intresse i flera svenska bolag också då. Eller som är väldigt stora och starka i Sverige. Alltså Sveriges förmåga att starta om efter pandemin då. Alltså, tror du på en kraftfull svensk omstart också? Ja, man ska komma ihåg att omstarten går ju väldigt fort efter den här pandemin, som inte är en vanlig finanskris. De vanliga företagen har faktiskt gått rätt bra under hela pandemin, och det är full fart i ekonomin nu. De sektorer som har tagit stryk, det är ju besöksnäringen och några andra, men egentligen så har ju de flesta andra bolag fungerat rätt bra trots distansarbete och så vidare. Så att ekonomin är i full fart framåt just nu.
Och jag ser Sverige väl positionerat. Vi har elektrifiering, digitalisering som 2 underliggande krafter. Någonting som jag tror Sverige är väldigt komfortabel med. Och så jag ser egentligen bara goda förutsättningar för Sverige att växa framöver. Om vi då tittar lite längre fram då, både för Sverige och i världen. Alltså jag tänker pandemin då har gjort att våra beteenden har ändrats en del. Alltså den digitala handeln har ju tagit flera kliv framåt. Vi kanske minskar affärsresandet, eller det kommer vi göra. Alltså vi kommer jobba hemma mer och företag tvingas anpassa sig, kanske göra av med folk eller anställa ny kompetens eller satsa på ny teknik. Alltså vilka förutsättningar har Sverige för att klara det? Jag tycker Sverige, om man tittar på jämfört med en del andra länder som vi investerar i, som Tyskland till exempel, så skulle jag säga att Sverige har oerhört mycket bättre förutsättningar än Tyskland att göra nödvändiga förändringar för att ställa om till de förutsättningar som gäller nu. Sverige har ett system, Sverige är rätt förändringsbenäget. Företagsstrukturerna i Sverige, styrelser, fackföreningsanställda som är med i styrelserna, som är anställda i bolaget. Det finns en väldig förändringsbenägenhet och det är lätt att driva förändringsprocesser i svenska bolag. Vi har varit i tyska bolag väldigt mycket trögare. Så jag tror nog att Sverige, och vi investerat inte bara i Tyskland utan en del andra länder. Om jag skulle jämföra Europa till exempel, så skulle jag nog säga att Sverige är kanske det land som har bäst förutsättningar att göra den här omställningen på ett framgångsrikt sätt. Det låter ju jättepositivt. Kommer från ett proffs. Men du Christer, du besöker ju Railers Play och det är vi jätteglada för. Railers är ju ett teknikkonsultföretag som då jobbar mycket i den här liksom förändringsprocessen. Det är elsystem som ska bytas ut, det är vi ska produceras el på andra sätt och mycket sånt här. Det ska byggas järnvägar och allt vad det är och sådär. Hur tycker du att ett sånt bolag ska tänka idag? Jo, Railer är väl rätt positionerade för det som vi har framför oss, och som alla bolag, det är att krävs det förändringar så gäller att man genomför de här förändringarna på ett så snabbt sätt som möjligt, och jobbar också, i och med att det finns mycket kompetens inom Railer, att man jobbar proaktivt mot bolag. Man kanske ser förändringar som inte bolagen själva gör. Så att man inte bara sitter hemma på huvudkontoret och väntar på att kunderna ska ringa, utan man får ge sig ut där ibland. Det är aldrig bara att sitta och vänta på att kunden ska ringa, eller hur? Du Christer, det känns ändå som att även om det finns en del orosmoln så känns det ändå som att du ser positivt på Sverige och Sveriges utveckling, även om det finns ett någorlunda stort inflationsorosmoln då, så att säga, om jag har tolkat dig rätt. Ja. Du, stort tack för att du kom hit och gav oss din syn på det hela. Alltså Christer Gardell, CVN Capital och vår kanske mest kända investerare och riskkapitalist. Kul att du kom till Railers Play, och håll utkik efter mer intervjuer på Railers Play och i vår podd Nytänkarna.